har varit lite extra jäktigt på gatorna i det goda Sundsvall. SM på skidor med allt vad det innebär har satt sin prägel både på stad och invånare. Samtidigt som hotet om konflikt och kaos på arbetsmarknaden hängt som ett damoklessvärd över bygden. Men än så länge kan man koncentrera sig på de sportsliga uppgörelserna. Här är nu tremilsloppet där första paret går ut på spåret. I vimlet sågs fru Moranisse, medan maken själv fick sig en pratstund med sina påläggskalvar. Och Sixten Jernberg som vann i Cortina och nu är tippad som segrare. Nummer 41, Sten Bergqvist, svensk mästare 1951, är fortfarande en farlig medtävlare. Och här startar han tillsammans med nummer 42, Gunnar Sjödin från Alfredshem. Nummer 59, Per-Erik Larsson Mora, en annan farlig utmanare, går ut. Och så Sixten Jernberg, nummer 67, tillsammans med 68, Sigurd Andersson från Kalix. I Hule, 11 kilometer från mål, fick man goda chanser att studera stilar. Först Sten Bergqvist. Och så Per-Erik Larsson. Och den kämpande Jernberg. Under tiden förflyttar vi oss till målet och gratulerar segrarinnan Sonja Edström som vann damernas 10 kilometer. Landshövdingen Erik Westerström och Riksidrottsförbundets ordförande prins Bertil i full vintermundering. Och så går nummer 56, Enar Josefsson, i mål och blev trea på det. Och strax efteråt Sixten Jernberg, i högtalarna utropad som vinnare och nu i full finish mot mållinjen. Här kommer han. Ett originellt inslag i bilden i år var det obligatoriska blodprov som varje förare fick lämna. Eller skidlöpare ska vi väl säga. För någon polisrazzia var det inte, utan en läkarundersökning. Men käre Sixten och publiken blev lurad på konfekten. För här kommer nu strax nummer 78, Sune Larsson från Mora och segrar i tremilsloppet. Så var det då dags för stafetten, 3 gånger 10 kilometer. Nummer 13, Moralaget, vars mannar efter söndagens goda insatser på 3-milen, är nu också tippade som segrarlag i den här stafetten. Vi visar nu växlingen in på sista sträckan, där först nummer 19, Limalaget, växlar, och så nummer 12, Östersund, där Ena Josefsson går ut, och slutligen nummer 13, Morapojkarna, där Per-Erik Larsson sätter in slutspurten. Inge Lindberg från Lima tar igen sig efter sin körning tillsammans med Gunnar Larsson från Mora. Och så är det klart då. Per-Erik Larsson, Mora, går i mål och Moralaget har segrat. Och så följer vi slutstriden i damernas stafett 3 gånger 7 kilometer, där den ettrigt spurtsnabba Anna-Lisa Eriksson från Selånger lägger beslag på titeln. Det blev en oerhört populär seger och den lilla skidflickan hyllas på alla sätt. För så det höll nämligen på att bli katastrof, därför att de övriga Selångerflickorna hade åkt fel på spåret och chans till seger tycktes ligga utom räckhåll om inte den lilla Anna-Lisa knäckt konkurrenterna i spurten. Det blev tisdagens höjdpunkt. Polismästare Stig Save har lämnat Sundsvall åt sitt öde några timmar och får sig en pratstund med banläggaren Gustav Hjort. Det är nu dags för 15 kilometer, sprinterloppet, och löparna har redan avverkat 7 kilometer. Här vid Laggarberg hittar vi 108 Arthur Olsson som var en tippad vinnare, tätt följd av de Morapojkarna 111 och 112. Och så målet där lilljärven Lennart Larsson lägger på ett extra kol och går i mål som god tvåa. Spänningen är stor för det har rapporterats att Sixten Jernberg är på ett riktigt åkumör och då lär väl ingen hindra honom från att kamma hem segern. Och här kommer han, här kommer Sixten från Lima och den här gången blir det inget misstag. Den här gången vinner Sixten. Segern är hans.